Min forskning den handlar om att utveckla och tillämpa nya avbildningsmetoder för att kunna bedöma hjärtfunktion. En viktig drivkraft inom forskningen för mig det är nyfikenheten. Att det, man är nyfiken på att beforska vissa frågor. Och när man jobbar kliniskt så där föds ju frågorna i kliniken när man står med patienterna. Och sen så vill man ju liksom beforska dem och sen hoppas man ju och vill då att det ska komma åter då till kliniken och ge nytta.